Ja, dan mag du vakna. Nej, jag kommer gå till skolan sen. Men klockan är fem och vill inte. Jo, kom igen då. Varför? Så där, kom. Kom gå till skolan. Ja, kom. Adam, man börjar på röd och så är det den här. Jag kan inte igen den här. Ja, jag kan inte. Saker, vad klockan? Jag har en sjuk. Okej, vi ska gå nu. Jag har en sjuk. Jag vet inte, eller nej, helt enkelt.
verder kasten door de eieren te laten. Wat is dat dan? Ik heb de ordinaire voor de schokolade. Als wij hangen, hoe is het dan? Ja, ik denk dat.